tillbaka till min kanal och till Vänersborg. Har ni saknat mig? Yay! Jag är tillbaka till Vänersborg och det är dags för en ny video här på kanalen. Och idag så vill jag göra någonting som jag inte har gjort förut. Samtidigt som jag vill lära ut någonting. Jag vet inte riktigt varför, men jag kände för det. Och jag ville lära mig någonting i samband med att jag lär ut någonting. Do you get the point there? Jag var inne på den välkända portalen Google. Kan man säga så? World Wide Web. Google. Ni förstår vad jag menar. Jag var inne på Google för att kolla vad jag kan lära mig för någonting. Och det kom upp var 10 märken du garanterat har uttalat fel. Och jag tänkte, damn! För så svårt kan det inte vara att uttala någonting rätt, menar jag. Och vi startar med det här fina ordet och det här fina märket. Hermes. Eller Hermes. Det är det jag säger i alla fall. Jag måste säga att jag tycker väldigt mycket om Hermes. It's good shit, huh? Men enligt den här artikeln som jag har hittat alla de här korrekta uttalssätten ifrån, så är inte det här Hermes. Eller Hermes. Det här uttalas Hermes. Varför döper man inte bara märket till Hermes och tar bort H:t? Varför tar man ett H framför? Är det bara för att det ska bli en sån här snygg H-ansats? Bara Hermes. Nästa lilla märke eller person är ju det här egentligen. Har jag faktiskt lärt mig hur man uttalar det. Men det var efter att jag hade sett den här filmen. Bridget Jones Baby. För där körde om det. Sean Paul Gaultier. Men så uttalas han inte. Han uttalas, jag kollar på min fuskmobil, Sean Paul Gaultier. Nej, Gaultier. Yeah. Jag heter Yay. Herregud, vem döper sitt namn till det? Jättecoolt, men jättesvårt. Balmain. Tycker jag ska uttalas Balmain. Balmain. Men nej, det uttalas så här, mina vänner. Balhan. Balmain uttalas alltså Balm. Så varför man tar med M och I har jag ingen aning om. Det här fantastiskt lyxiga och snygga märket Saint Laurent har jag trott uttalas Saint Laurent. Saint Laurent som Saint Laurent. Men jag och säkerligen någon mer av er, mina fina vänner, har haft så otroligt fel. Den korrekta stavningen är Saint Laurent. Det här är inget Saint Laurent. Utan det här är Saint Laurent. Saint Laurent. Låter nästan som sandlådan. Saint Laurent. Sandlådan. Jag har en väska och den är köpt ifrån sandlådan. Och den här. Alltså det här märket. Nike. Ni ser. Ni hör ju till och med. Om jag går fram till någon och säger, oh snygga skor, är det Nike? Och då säger de, ja. Men nej, det uttalas inte Nike. Det uttalas Nike. Eller hur känns det som att det har varit en svensk person i den här uppe? Nej, det heter inte Nike, det heter Nike. Det låter som att Nike är för svenska till Nike. Är dina skor ifrån Nike? Ouch! Nike nyfiken. Nästa ord har jag faktiskt koll på. För att jag har jobbat inom kafé och är en kaffetunt. Det vanligaste felet folk säger när de beställer kaffe är att de vill ha en espresso. Det finns ingenting som heter espresso. Det existerar inte. Men är du på ett kafé och vill ha någonting som börjar på E och är lite starkt, så beställer du en espresso. Inte X. Espresso. Tänk lite spanjor. Var jag nära på att säga och prata nästan lite italienska. Men det är nog lite mer Spanien. Espresso. Det här är också ett ord som jag har sagt fel på i hela mitt liv. Jag ska anlita en detektiv för att hitta min bettskena. Men det är fel för det finns inget ord som heter detektiv. Utan det heter detektiv. Detektiv. Hör ni nu er tunga för jobba om ni säger det ordet många gånger om igen. Detektiv, detektiv. What? En av mina favoritvinerbröd ish är croissant. Men det heter inte croissant utan det heter croissant. Inte croissant. Croissant. Det är nästan som Wingardium Leviosa. Klädbutiken Zara är nog inte bara jag som tycker om att shoppa ifrån. Men jag har uttalat Zara fel hela mitt liv. Jag trodde inte att man kunde göra det för jag menar Zara är ju Zara. Men det kunde jag helt enkelt. Nu måste jag läsa innantill här, ursäkta. Men Zara uttalas egentligen Zada. D-Z-A-H. Zada. D-A-H. Da.
Alltså da. Och sist men inte minst, jag skäms. Berätta är mitt frikort. Kändis frikort. Och jag har uttalat hans namn fel. Jag vet ju inte om han kommer vilja gå på någon het dejt med mig någon mer om han råkar se det här. Älskade Joel Kinnaman. Jag har tyckt att jag har varit så duktig som säger Kinnaman och inte Kinnaman, som jag har hört några säga. Utan Kinnaman. Förlåt, Joel. Men ditt namn stavas inte Kinnaman. Det stavas Kinnaman. Joel Kinnaman. Så förlåt, Joel. Hoppas att du kan tänka dig mig som ditt flitkort i alla fall. Vi behöver inte säga något till Johan, och nu vet jag att du heter Kinnaman och inte Kinnaman. Sådär, mina vänner, det var dagens lilla video. Hoppas att ni har lärt er något nytt, för det har åtminstone jag gjort. Alltså jag menar, Nike och Saint Laurent. Ja, jag kommer inte kunna se det där märket utan att inte kunna tänka på en sandlåda. Förlåt i förskott om jag har råkat förstöra någonting för er. Hoppas att ni tyckte om den här videon och prenumerera på min kanal. Jag gör jättegärna det, och lämna gärna en tumme upp, för då blir jag superglad. Vi ses igen i nästa video. Puss puss, I love you all.